Nintendo har precis släppt Switch och en av de stora snackisarna har varit hur den här lilla disketten smakar. För det är nämligen så att Nintendo har behandlat den här med någon sorts kemikalie som gör att den ska smaka väldigt äckligt, vilket gör att barn till exempel inte vill stoppa den i munnen. Men vi måste ju förstås testa. Så vi har bokat bord på Usin och ska köra en trerätters där vi ställer Nintendo Switch mot PlayStation och Xbox. Häng med till restaurangen. Till förrätt. Xbox. Då ska vi prova Xbox. Ja, förutom att det känns väldigt ohälsosamt att sitta och slicka på en DVD-skiva så... ja, lite plastigt. Smakar inte så mycket alls. Huvudrätt. PlayStation. Då hoppar vi på huvudrätten som består av Yakuza Zero från PlayStation. Den fick hyfsat bra betyg när vi testade, men frågan är hur det smakar. Nej, smakar ingenting. Väldigt lite smak. Till efterrätt, Nintendo Switch. Då har vi kommit fram till efterrätten som ju också är huvudnumret, Nintendo Switch. Får vi se om den smakar så som alla säger att den smakar. Jag är lite nervös. Det är en liten... det är en liten bitter... lite bitter eftersmak. Men så farligt är det inte. Ja, det smakar definitivt mer än Xbox och PlayStation, men... jag var faktiskt lite nervösare för det än vad jag behövde vara. Men jag skulle inte rekommendera att äta den.